Hage vill inte komma in från hagen. Han brukar alltid gå rätt in dit. Jag vill inte, Matte, jag vill inte. Ni är 6 timmar för tidiga. Ja. Och The Moose vill verkligen inte komma in, men han vill aldrig komma in efter efter 4 på eftermiddagen. Kommer du då? Söt. Åh, det var några tveksamma. Nej, men vad händer nu? Ska du gå med, Matte? Ska vi prova? Nu har inte man något grimskaft. Nu har inte man något grimskaft, men du kanske vill följa med ändå. Men, boppen. Kom, vad duktig. Det går alltid lika bra när lillebror går först. Ja, nu behöver inte jag filma mer. Men som ni ser så har de börjat med täckets massaker igen. Mindre kul för oss. Bye.